vi se. Här har vi tidiga smältsäkringar. Innan egentligen diacederna kom. Själva museet har jag ju i en vanlig villa i källaren. Man kan säga att det är elhistoria som har varit fast installerat. Och framförallt strömbrytare och väguttag, installationsapparater. Men även kabelstumpar och allt, doser, säkringar som hör till. Det var min far som började. Han började som elektrikerlärling 1950. Och redan då tyckte han det var synd att förstöra de grejerna han plockade ner i gamla installationer. Så han sparade det ut i förråd. Och så har det fortsatt. Jag började på 80-talet och fortsatte samlandet. Själva ordet elektriker. 1894, det är det äldsta jag har hittat. Testors patent heter en strömbrytare som tillverkades i Stockholm på 10-talet. Som jag bara sett bilder. Men det hade varit häftigt att få tag i. Internet och framförallt sommarloppisar. Veteranmarknader. Där kan man göra fynd ibland. Ja, vad gäller just att samla överhuvudtaget så drabbar det ju hela familjen. Men jag har en förstående fru och mina barn är uppväxta med detta, att jag samlar. Så det är inte så stort problem. Och jag försöker hålla mig i källaren i ett utrymme där så alla blir nöjda i familjen.